Jag har varit med och arrangerat den här konferensen i 7 år och jag har varje år tjatat på att vi måste få in mer teknik. Därför blev jag så glad när jag såg Thomas förslag om att TDD i C. Det kändes det är teknik med stort T. Välkommen Thomas. Tack. Jag heter Thomas. Det är för lite kod här, eller hur? Säg ja. I ett privat projekt för några år sedan så snubblade jag över ett lite halvt insomlat ramverk för TDD och enhetstester i C som heter C Green. Jag är numera committer i det open source-projektet, så det här blir 9,5 minuter reklam för det, utan musik. Vi ska ha ett exempel. Bowlingkartan kan alla. Låt oss inkludera C Greens definitioner och så skriver vi in en sure som är Sigrins sätt att säga det här är en test. Vi vill börja med ett fallerande test, eller hur? Och så med lite baklängesprogrammering så låtsas vi att det går att kompilera, men inser att vi måste ha en makefil. I makefilen knappar vi in våra beroenden. Vi bygger en shared objekt. Och kolla, det gick ju nästan, bara vi har med Sigrins bibliotek. Klart. När vi har ett shared objekt, då kan vi använda C-Greens runner. För C-Green har en runner som tar en sån här shareable objekt och hittar alla tester i den automatiskt. Det betyder inga extra kodrader eller någonting. Och helt plötsligt har vi ett fallerande test. Det är bra, då har vi ett ramverk, en struktur. Nästa steg är förstås att göra en riktig test av det där, och alla som gör bowlingkartan inser att den första är ju våran gutter game, så vi ska med ett slags fluent API göra en assert på resultatet som ska vara lika med 0. Vi måste förstås inkludera API till våran lilla bowlingklass, så vi gör en sån. Fortfarande lite baklängesprogrammering, vilket betyder att vi låtsas att det redan finns. Och sen så måste vi implementera den resultatmetoden på enklast möjliga sätt. Minus ett vet alla vad det beror på. Kommer strax. Snart ska vi ha med den där i länkningen också. Och här ser vi då hur C-Green presenterar ett fallerande test. Både med textformen och det utvärderade värdet, vilket är lite unikt på ett prydligt sätt. Hur får vi det här testet att gå igenom då? Jo, enklast möjliga. Vi ersätter det där konstiga resurvärdet med det borde vara, nämligen 0. Så på några sekunder har vi en struktur och ett ramverk och en test som går igenom. Det är väl skönt. Test nummer 2 i bowlingkartan, det är förstås att man rullar sitt klot och slår ner en sådana här kägla. Så vi gör en ny ensure. Rullar och slår ner en kägla och assertar att resultatet är lika med 1. Och då har vi förstås lite kvar att implementera. Vi lägger till rollmetoden i API:et. Och så måste vi ju implementera den där metoden också, eller funktionen som det heter i C. På enklast möjliga sätt. Igen, väldigt prydlig utskrift när testerna inte går igenom väldigt tydligt och veta vad som är problemet. Enklast möjliga implementation för det här är förstås, vadå? Jo, vi summerar antalet käglor. Och så ska vi visst returnera det också kanske. Så går testen igenom. Pip. Så här snabbt går det nästan. Filmerna är lite uppspeedade, men det kanske märks. Det är därför jag inte låtsas att jag kodar. När man jobbar i C++, vilket jag också stödjer, och även om man är lite BDD-orienterad i sina testningar, så finns det ju någon slags klass under test, eller en kontext, eller vad man skulle kunna kalla det för. Och C-Green stöder det också. För man bara på det här kontextnamnet eller klasset under test, och som BDD-folket säger, ja, ord är viktiga. Det betyder att vi också känner att det liksom kliar i fingrarna och byter namn på saker och ting lite grann. Bowling calculate score of game with single pin down to 1.
Och tittar man på hur det där ser ut då, så ser vi att våran kontext, våran klass under test är med i outputen från C-Green. Det är ju inte alltid så att saker och ting går som vi vill. I många fall när man jobbar i C och C++, exceptions känns det igen. Om det händer i en test eller i koden som man har under test, så hanterar C-Green det på ett graceful sätt, nämligen att det tillåter alla tester att gå igenom utom den som vi får ett vår exception, så den tar inte med sig hela testsviten ner om man får en exception. Ponera att vi har en bowlingmaskin som skulle tända lampor för hur många käglor som är nedslagna. Vi vill testdriva utan den där, så då betyder det att vi måste mocka bort den här bowlingmaskinen och dess API. Vi implementerar helt enkelt en funktion som heter likadant som i API:et, anropar funktionen mock. C-Green har förstås stöd för det också. Och helt plötsligt kan vi då ange med en enkel expect att jag förväntar mig ett anrop till light som där parametern remaining pins är lika med 8, står det där. Och C-Green talar om det där, förväntningen var inte uppfylld. Så här enkelt mockar man i C-Green. C-Greens mock är strikta. Det betyder att alla anrop måste uppfyllas. Så vad gör vi här nu då? Jo, vi implementerar förstås det där anropet till den där light-funktionen i role. Mockarna kan styras till att också vara lite mer förlåtande. Nu gick det här igenom nästan, men eftersom de är strikta då, så i en annan test hade vi ett annat anrop till role, så vi måste implementera en expect där också. Så då lägger vi till expecten där. Och så är vi tillbaka på grönt. När man utvecklar på riktigt är det inte säkert att man får nöjt att testdriva fram sådana här API, utan oftast är det så att koden är av legacy-typ och de här anropen de görs av produktionskod som vi inte riktigt vet vad den anropar. Med C-Green mocka alla funktioner och sen är ju problemet, okej, hur ser nu alla anropen ut och hur ska jag skriva mina expect så att jag kan pinna fast den här funktionaliteten? C-Green gör det där också väldigt lätt för oss. Helt enkelt genom att istället då för den här expecten så säger vi att våra C-Greens mocks, de vill lära sig de anrop vi gör. Och det betyder att om vi nu kör tjup, så kommer C-Green att säga det här är den expect du borde skriva. Och enklaste åtgärden då är förstås att klippa och klistra. Vi tar alla de där expect-raderna, kopierar in dem i våran test och vips så har vi liksom pinnat fast funktionen, mockat, isolerat enheten under test. Allt kring Jux är bortmockat och vi har tester som fungerar. Ja, så funkar C-Green. Visst köper ni det? Tack.